Mystikhörnan är en serie som handlar om konspirationsteoriernas mästare Morgan Månstråle. I varje avsnitt förklarar han att för allt du trodde du visste bara en lögn. Månlandningen var fejkad. Jorden är platt. Världen styrs av ondskans triumvirat bestående av Illuminati, reptiler och aliens. Och stjärnorna på natthimlen är egentligen bara små klickar av crème fraîche. Oturligt nog för Morgan sitter Leffe, hans hyresvärde ljudtekniker, alltid precis bredvid och slår hål på hans teorier. Till sin hjälp har Morgan också sin trogna reporter, Kenneth Hyvel, som drar ut i fältet för att göra inslag som ska stärka hans teser, med blandade resultat. Vi har det på film! Vi har det på film! Mystikhörnan, den handlar om konspirationsteorier kan vi säga, men också om vänskap och svek. Finns det många films liksom, men... som vi har tryckt in i det? Barnprogram med svärord, var det någon som heter? Under den första säsongen hade vi ett tydligt format som återkom i varje avsnitt. Morgan presenterade en ny konspirationsteori som Leffe sköt ner och runt om detta fanns inte särskilt mycket historia. Fokus låg på konspirationsteorierna och karaktärerna hade sina roller enbart för att skämten skulle funka. I de sista avsnitten tar handlingen en skarp vändning. Det visar sig att alla reptilier, UFOn och aliens som Morgan har pratat om faktiskt finns och allihop försöker stoppa honom från att sprida sanningen. Säsongen slutar med att Morgan dör och Kenneth lovar att fortsätta hans arbete. Det är min tredje bok, mitt magnum opus. Men det finns några kapitel kvar att skriva. Kenneth, skriv dem åt mig. Morgan, jag stavar ju som en kratta. Använd Word, så rättar det alla stavfel åt dig. Okej, Morgan. Jag ska använda Word. Vid den här tiden hade vi bara en vag idé om att vi kanske skulle göra en fortsättning någon gång i framtiden. Och när vi väl började på den så blev det här slutet ett problem. Mycket av humorn hade byggt på att Leffe var den rimliga rösten i trion och att Morgans teorier egentligen bara var påhitt. Men efter twisten i den första säsongen så var det inte längre lika tydligt om det här faktiskt stämde. Vi insåg snart att vi aldrig skulle komma runt det här problemet. Så istället bestämde vi oss på att skruva upp allting ännu ett snäpp. Morgans själ har överlevt i en kista och han rör sig nu fram på en pennyboard. Ondskans triumvirat har tagit över Morgans kropp och skapat Dark Morgan, som gänget måste besegra innan Morgan kan bli sig själv igen. Och i slutet av säsongen så avslöjar alla tre att de varit goda reptiler hela tiden, innan de spränger reptilernas hemplanet Nibiru i luften. Det visar sig dock snart att de blivit lurade och att de egentligen har sprängt jorden. Men eftersom det är fysiskt omöjligt att spränga jorden på det här sättet så uppstår en logisk lucka. En lucka som de bokstavligen sugs in i. De hamnar i den verkliga verkligheten där de inser att hela deras existens varit ett sätt för reptilerna att underhålla sin kipelpublik. Att de hela tiden har levt i en YouTube-serie. Efter det här gick det inte att ta storyn mycket längre. Men vi hade fortfarande många idéer kvar som vi ville förverkliga. Den tredje säsongen skulle bli en prolog där vi la mer fokus på storyn och byggde vidare på det som mest hintats till i de tidigare säsongerna. Som att Morgan och Kenneth letade sjöodjur tillsammans på 80-talet, men sen gick skilda vägar och inte träffades igen på många år. Ifall man gillade den andra säsongen så kanske man inte gillar tredje säsongen lika mycket just för att den har ändrat så mycket. För det var någon som hade kommenterat det, såg jag på sista avsnittet. Mm. Att de kände att den tredje säsongen inte var lika stark som den andra säsongen på grund av att det inte var samma format längre riktigt. Mm. Liksom. Det är så mycket drama nu. Ja, precis. Jo. Relationsdrama, speciellt med typ såhär, Kenneths fru och så. Ja. Det är för mycket romcom. Jag grät när jag såg den sidan. Gjorde det? Ja. När jag såg dig skrika, frugan! När jag började jobba med manuset så var tanken att det skulle bli 8-10 avsnitt. Både om enskilda konspirationsteorier och vissa avsnitt med nästan bara story. Morgan och Kenneth skulle åka runt i en bil och försöka sälja en DVD som Morgan gjort. Och under resans gång så började de upptäcka en större konspiration som leder fram till en stor slutstrid mot Illuminati. Det var ett fett jobbigt att filma också. Precis, köra runt massa. Och det vi filmar i bilen blev ju ganska struligt. Ja, det blev bra till slut liksom, men det var en jobb med för det. Och det var en väldigt kort bil. Ja, exakt, liksom, exakt. Men det är en jävligt fin bil, va? Ja. I slutändan så skalade vi bort ganska mycket och ändrade delar av storyn. Men grunden förblev densamma. Den tredje säsongen skulle bli en prequel där man får se hur Morgan, Kenneth och Leffe träffades och började göra mystikhörnan. Vi ska inte sitta här och bara, fan vad grymma vi är. Det här gjorde vi mycket bättre. Alltså, det kan bli lite tråkigt, men om man ska ta fram någonting som var verkligen en förbättring från den tidigare, tycker jag, så är det nu manusen faktiskt. Allting för storyn framåt, typ. Ett annat sätt än tidigare.
Alltså det är lättare att titta på. Det är inte som man vill. Alltså det var väldigt lätt att sitta och kolla i biografen. Även om vi kollade på den flera gånger då, så ja, det var verkligen, det var kul liksom. Och inte bara för att titta där jag på. På manus för din mamma som skrattade. Manusen är bättre. Ja. Skådespelet bättre. Oj, oj, oj. Alltså det var ändå fler bitar i den här säsongen där det var, krävdes mer av skådespelet. Vi hade ju någon scen vi snackade om i säsong 2 där vi var jättenöjda över att shit, vi tog allting i en tagning, en minut. Och i den här säsongen så var det kanske något sånt i varje avsnitt nästan. Jo, det tog en jättelång bit i taget. Det är snarare så att vi har blivit bra på att spela Kenneth och Morgan. Lite nackdelar med det då är i alla fall... För Morgan är det så att, alltså detta utspelar sig innan säsong 1. Och det är en jävligt konstig karaktärsutveckling däremellan. Och karaktären är inte riktigt så färdig eller vad man ska säga. Det är inte konstigt, men jag blev mycket yngre då. Jag blev ganska, jag var typ 16 när vi började. Och nu, nu är du en man då. När jag kollar på min egen skådespelarinsats så tycker jag att det har stagnerat. Kanske det lite sämre till och med. Men du var inte med lika mycket heller, så du kommer inte in i rollen på samma sätt. Ja, ja. Det är samma mamma också. Det är den 18 mars tror jag. Jag har precis skrivit klart det sista manuset till Mystikhörnan säsong 3. Jag har nu hållit på att samla på mig idéer till både hela avsnitt och liksom enskilda skämt och händelser ända sedan vi gjorde säsong 2. Det är 1,5 år sedan ungefär. Men sen själva manusskrivandet, nu har det gått extremt snabbt. Jag har skrivit alla manusen till säsong 3 på ungefär 2 veckor. Det är 70 sidor. Det är inte riktigt en långfilm, men det är inte långt ifrån. Det är en kort långfilm. Manusen är färdig och vi ska filma detta om ungefär 3,5 månad är planen just nu. Så fram till dess kommer vi ju att, eller jag kommer att finslipa detta. Vi kommer att läsa igenom det allihopa och se liksom vad som kan förbättras. Hitta plot holes. 30 maj är det. Maj. 30 maj. Om vår preliminära plan håller så är det 17 dagar innan vi ska börja filma. Det är ju det som måste bli färdigt innan dess. Ja. Så. Ni två har inte läst manusen. Ja, precis, den måste växa. Ja, precis. Du måste börja spara nu, Felix. Ja. Men alltså, jag har ju ett jobb och jag måste vattna mina krukväxter. Jag kan inte rena runt med dig dagarna ända som när vi var unga. Kenneth säger ingenting om sin dotter där heller. Nej, nej. Liksom, jag har ett jobb, jag har krukväxter. Krukväxterna är viktiga. Ja, precis. Nej. Jag känner hur jag ska interagera. Har han ett troublesome relationship with his daughter? Eller är han bara glatt i ovetande? Att han är glatt i ovetande. Ja, för annars kommer jag ju såhär, om morgonen. Frågan är dock om morgonen. Han skulle ju bara tänka på sig själv. Bara, skulle utnyttja efter det. Ja, tänk på din dotter. Bara för att ingen sagt att jag ska göra ett flygplan betyder ju inte det att jag inte ska tänka lite outside the box. Jag inte ska tänka lite outside the box, eller hur? Man får ju vara lite framåt. Ja, ta på din hatt nu. Jag gillar det. Det var skitsurt. Okej, jag måste ta på den. Det är jävla dominerat. Så jag. Hon var den enda som förstod mig. Klappa upp honom, tappat på axeln, armen, huvudet. Vissa dagar, va? Och jag tittar upp mot himlen igen. Molnen är borta. Men du, vi kanske kan ta det här sen. Det är viktiga saker att göra fortfarande. Okej. Vi träffar honom i hans lägenhet för att se vad han hade att säga om den kommande köttapokalypsen. De sitter i varsin stol och pratar. Ja, min favoritkött är ju entrecôte. Men okej, va? Apokalyps. Det här är sorgligt, Ingvar. Jag trodde du var en sanningssägare. Men du har uppenbarligen blivit hjärntvättad och vill med nåt i du också. Det är lite edge om man så ser om säsong 1 och 2 att Morgan så alltid bara runt med bomber. Det är ju mer återhållsam. Ja, precis. Han blev skitförbannad och sånt där också. Men han kan besinna sig. Sen är det ett annat så här plåthåll. Det är typ att här har Morgan han typ gör bomber som är skitbra. Och sen bara suger vi kik på experiment senare. Ja, det är sant. Men det är också, där känner jag att det roliga där överväger. Ja, faktiskt. Men det var ju för mycket pang pang. Det var bara upp till det. Jag vill att du ska tro. Du har fan rätt. Det var ju inte så mycket.
guldupplig. Jävla meta slut. Jävlar. Det är nice actionnivå. Och det här, hur är det nu egentligen? Det funkar bra och det knyter ihop det hyfsat. Men man har några sådana funderingar. Så här. Precis. Mm-hmm. Det blir plotthålsrummen. Ja, det. De minst farliga plotthålsrum typ. Får man lämna kvar. Så att det liksom ändå hänger ihop någorlunda. Liksom. Ja. Med manusen klara började vi planera hur själva inspelningen skulle gå till. Vi delade in scener från olika avsnitt i grupper, utefter vilka inspelningsplatser som behövdes, hur många skådespelare som skulle vara med och vilken rekvisita vi behövde skaffa fram. Tanken var att filma allt som var på samma ställe och med samma personer vid samma tidpunkt, så gott det nu gick. För det mesta så gick det, men ibland fick vi skjuta fram inspelningar ganska långt för att få allting att klaffa. Tanken var ju också att vi skulle typ filma över sommaren från början liksom. Mm. Jag flyttade ju till Malmö och började plugga. Jag började plugga 1 september. Så tanken var att vi skulle vara färdig innan det egentligen. Det blir ju ganska långt tid. Ja. Det som var kvar var också mycket av de här större inspelningarna där vi liksom såhär behövde ha mycket folk som var med och sånt där. Vi filmar ju varje helg i princip ända fram till nu i januari typ. Ja, typ. Några veckor innan biopremiären. Ja, jo det var ganska... Ganska tajt. Ja. Mm. Vi filmade inte serien i kronologisk ordning, men för att det ska bli lättare att hänga med kommer vi visa inspelningarna avsnitt för avsnitt. Mitt namn är Morgan Månstråle och jag är en sanningssägare. Det finns en konspiration där ute och nu behöver jag din hjälp för att avslöja den. Sätt in 500 kronor på kontot nedan. Vad fan är det här, Morgan? Kenneth Hyvel, vi gick några kurser tillsammans på Universitetshögskolan i Degeberga 1988. Och när han fick ett jobb så gick han med på att finansiera några av mina expeditioner. Vi brukar vara tajta polare, men nu har vi inte setts på många år. Ska du flytta in här nu då? Vi måste ut och bevisa att mina teorier stämmer. Okej, men bara en expedition den här gången. Nu fan är vi på gång! Jo, det känns som att jag läser lite med inlevelse. Ja, precis. Det är som att jag har skrivit så. Ja. Funkar det här, Morgan? Alltså, jag tänkte på det här. Hur många roller har Tim i den här säsongen? Han har Illuminati-vakt och chef. Så, sen skulle man ju också kunna tro att det är samma person allihopa. Ja, just det. Mm. Det skulle man. Han har inte löst mustasch. Han har inget skägg heller, han har riktigt. Det är ett problem med att han har riktigt skägg. Ja, då vet man ju inte. Det är inte trevligt. Vi kan ju inte ha en skådespelare som inte har mustasch. Otänkbart. Annars tror man ju att det är Basse. Ja. Så fort vi ska komma upp en liten mustasch upp i bild och bara... Jag älskar att det är bara är så accepterat. Ja, du sätter en lätt mustasch. På 5 sekunder bara, ja, helt ny person. Ja. Det var ju typ det vi gjorde med Andreas karaktär. Ja, exakt. Han såg ju precis likadan ut som när han spelade orienterare. Ja. Fast han hade en mustasch istället. Efter varje tagning. Jag ser om det står på skyltar om det här. Bestämmelser för ölutskänkning. Jag vet, vi har kul på det här. Nej, mitt jobb. Jag försökte i alla fall. Där skulle vi haft en postcykel. Ja, just det. Som vi aldrig fick tag i. Nej, det var fan svårt. För att jag ringde ju ganska många olika människor och sånt. Mm. För olika inspelningsplatser och grejer att låna och sånt. Ja. Och alla var verkligen superschyssta typ. Men han var direkt så att jag måste prata med ledningen. Mm. Och då var han ändå chef i Hässleholm typ. Sen är det, alltså Postnord är ju så här ett meme. Ja, typ, jo. Och jag tror där, just då var det typ precis när bomben briserade eller så här. Så det blir ingen postcykel? Nej. Men det blir en cykel. Ja, det är en cykel. Vi kör. Vi skiter i att det inte är logiskt, va? Nej, men det är bra att det börjar regna nu. För senare i nästa bild, typ, så är det lite regnigt. Jaha. Så att vi säger att det är logiskt nu.
Det är också rätt många roller här. Jag har nog flest, eller bland de flesta. Mm. Det är ju sådana Alfred Hitchcock-cameos du gör ju. Ja, men den är det. Det är bara en hand typ. Man tittar riktigt noga så ser man att det är Alfred Hitchcock som sparkar i Det är det som gör en Alfred Hitchcock-intervjuer, att man har med Alfred Hitchcock. Så låter han spela en roll. Ja, där ser du en liten nick då till fåglar, va? Av Alfred Hitchcock. Du ser han står där. Han står där med en fågel. Gask upp där på vägen nu! Men nu är det kul bara! Den här typ fest... det kan vara min favoritstil i hela tiden. Många står på så här bordet och skriker och Kenny tittar bara kom nu! Du förstår alla fester, Morgan! Kör hem till Kenny. Har inte träffats på 20 år. De är ju väl om 40. Det är min favoritgrej. Det är också ett misstag från att göra så vi ser äldre. Ja. Men det är nog min favoritgrej sen. Men jag ser ju att det är liksom så 40 plus genom hela. Ja. Det hade varit sån annan serie och vi hade haft liksom de som hade spelat dem. Verkligen hade varit 45 liksom. Himla konstigt. Ja, det hade varit... Det är lite mer obehagligt. Den ska ju ligga i Tyringe, men det är filmat i Lund. På fjärde våningen, tror jag. Precis. Så man ser det ibland att det är ganska högt upp. Och det är ju sjukt teoretiskt, för fjärde våningen är liksom... Det är inte ett koncept. Man kan inte bygga det. Det går ju inte. Ja, det står bara lagar och sånt. Ja. Mm. De gottorna går liksom inte så högt upp. Alltså, våra lägenheter, de är byggda illegalt, va? Ja. Så du får klippa bort den här skiten. Nej, det är vild, det är vild. Det är bara tre våningar. Vi tar en sån med en stor kula, bara slår bort. Slå dig fjärde gången. Det var ju en trillare. Ja. Vad gör du? Ja, jag bara flyttar lite grejer. Vad gör du nu förresten för tiden? När Morgan kommer in med lådan och typ så här, de pratar där. Det vi tog ju hela den biten i ett svep. Mm. Typ jättemånga gånger. Ja, just det. Jag vet inte hur många tagningar det blev. 20-30 tagningar. Vad gör du? Jag bara flyttar lite grejer. Att du la in fel. Det är såhär from the hospital. Jag var kvar där på Gösta Jonsson och partner. Jag jobbat där i 89 år nu faktiskt. Inte riktigt. Du jobbar kvar på pesten. Pesten. Fått så många paket sent, va? Ja. Fan vad jag hatar posten, jag kallar mig pesten nu. Ja. Jag skriver varje insändare. Det är det som är hans liv. Om det är några som är Illuminati, då är det fan posten. Jag och chefen kom överens om att det funkar inte längre. Alltså, lyxsparkar honom. Nej, makten var verkligen att när man hade köpt så här 20 tagningar, det blev inte bättre. Nej. Det var typ, det var någonting som skavde i typ tagning 10. Men den blev bra i övrigt. Bara, kan vi köra en till? Ja, vi kör en till. Ja. Tagning 25 så är det bara skit igen. Det blev så mycket mer robotaktigt efter ett tag. Jo. Handen ska ha på den. Den här grejen har jag på den här grejen. Vad var det för grej jag skulle hålla i? Vad är det nu man håller i saker? Jag menar, det kommer alltid en sån här vändpunkt där det går från att bli bättre till att bara bli sämre, gradvis sämre hela tiden. Jag tror att i slutet av den här scenen så sätter sig Kenneth på en soffa. Jag tror det är så här, hans karaktär skulle göra det. Förmågan, han är ju helt sugen på såhär lång tuffliv. Kenneth får sin hatt. En liten origin story där till hjärtan. Frågan är då varför i helvete... Då fick Morgan tag igen och varför ska... Varför skulle han ge det? Det var ju en present, inflyttningspresent. Ja. Men varför just den hela hatt? Felix, när du får en inflyttningspresent brukar jag också fråga. Varför får jag den här? Alltså, varje gång jag får en present överhuvudtaget. Så här, vad fan ska jag ha den här till? Ja. Ha, vad tänkte du nu? Vad är origin storyn för den här chokladkakan? Morgan hade självklart stannat inom pressbyrån innan han kom dit och köpte första bästa sak han såg. Gottis. Vänta. Nej, really? Detta problemet har vi på kontoret. Och nu har du kommit hem till mig. Är det samma snubbås som var? Han har tagit reda på var jag bor. Han har kört efter oss. Det är någon som har skrivit och vill vara med i mysteriekörnan. Vi har bara ignorerat. Jag ska nog vara med i mysteriekörnan på något vis. Ja, det där, 037, det är min borr. Kan ta en till. Det känns bra. Jag råkade typ såhär göra något läte i början av den. Men jag ska försöka inte göra läte. Okej. Okay. Det var det läte du gör. Precis. Kom in och bara... Och sen tog jag en replik precis som vanligt.
Men nu är det så svårt att övertyga folk om att... Du kan ju stå här borta. Ja. Ja. Ska jag skrika? Alltså. Du Kenneth! Ja! There, there. Vi är ett perfekt teamspök, Kenneth. Jag orkar inte mer. Det är inte långt kvar nu. Tack för dig, många. Det här kommer ta jättelång tid. Nu fan är vi på gång! Jag tror det är funkar. Vad är det, Johan? Får du smärta dig? Säga sådana skitrepliker, eller vad menar du? Nej, alltså det var jättebra. Jag ska lägga den över dig så att du kan skämma sig fred. En expedition till att börja med det. Hur fan kör du? Det var typ såhär som att... Till att börja med det. Det var en demon, tog jag. Du ska inte ta från starten, Johan. Ska vi hämta en saklön kanske? Det som flygklubben inte berättar om för allmänheten är att de har ett mörkare syfte. Nämligen att sprida ut chemtrails över himlen. Vi ska försöka ta oss in i den här byggnaden och samla bevismaterial. Hallå, ni är här för att ta flygcertifikat eller? De har kommit på oss! Morgan! Morgan! Jag tror att de som är den riktiga fienden, det är Illuminati. Tjena Morgan, hur gick Light? Sådär. Hur länge ska han bo här? Jag tänkte att du och jag skulle kunna gå ut och leta beviset för att Illuminati finns. Fråga, var ska du? Det går inte längre, Kenneth, jag klarar inte av det här mer! De som ligger bakom allt, det är Illuminati. Del 2 börjar med chefen som går ut från ICA. Ja just det, det där är en kul detalj med bara det klippet. När det inte ilse mot ut så här och som man ser så ser skuggan ganska tydligt. Ganska tydligt ja. Det är inte Felix i naturen nivå. Vad är det? Man ser fötter. Man ser det hade varit ganska illa. Jag filmar ner och så bara ser man kameras fötter. Och då var den vi tog bara såhär. Ni fattade fast inte riktigt var det var där. Ja. Vi stod och väntade på att det skulle komma någon och liksom visa. Vad det skulle vara. Precis. Din dök upp så började vi ta liksom dialogerna och grejerna. Mm. Och sen när det var färdigt så gick vi bort, eller körde in en bit och letade här typ. Hittade det riktiga flygplanet. Ja, en av inklubbspelarna var ju bara när de körde med det här gröna flygplanet. Bara som vi råkade filma. Ja, okej, vi passar på. Ja, annars hade vi inte haft någon inklubbspel där, tror jag. Och allt vi filmade, vi gjorde det väldigt fort. Bara för... Ja, det var typ en halvtimme eller någonting som filmade allt typ. Jag heter Contact. Jag vet inte vad Con betyder. Har du något med chili con carne att göra eller? ja. Kenneth tänker till nu verkligen. Ja, det låter middag igår. Ja, det var med chili con carne. Morgans nya spin-off-serie. Krydhylla. Morgan Månstrål. Oregano, timjan, dragon och lite Sichuan-peppar. Det heter Contrails. Och vet du varför? Du vet du vad con betyder? Nej, just det. Vet du varför? Vet du varför? Chili con carne. Tjena. Många av kepsarna som syns i serien har bara legat i min bil. Jag vet inte varför. Och den har jag inget minne av ens. Men det är som när man har en Volvo S60. Helt plötsligt har man bara en massa kepsar i dem. Det är så kepskillar. De dras till det. Bara, jag lägger min keps här. Du kommer och hämtar den sen. Ja. Jag fick ju leva drömmen i en liten stund i alla fall. Jag har fått köra den ett par gånger. Och det var ju verkligen... Ja, alltså, bästa dagen i mitt liv. Jag var livrädd hela tiden. Ja, det var det på riktigt. Idag kommer min dröm gå i uppfyllelse. Jag ska få köra Johans Volvo S60. Så många nätter jag har legat, du vet, fått så här typ lucid dreams va? Mm. Och drömt att jag suttit i den här bilden. Ja. Jag har försökt skapa scenariet i huvudet. Men nu sitter jag här på riktigt. Mm. Jag sitter här på bil och skakar av skräck. Och krockar sönder biljäveln så att han aldrig kan köra den igen. Let's go. Oh yeah, där var det spinner. Det känns bra om jag kan filma hela tiden när Felix kör. Så har jag det på film sen. Ja. Ifall någonting går jävligt snett ja. Så... Eller, jag menar, när något går jävligt snett. Skitkul, Johan. Akta den bilen. Jag kan köra bil, okej? Det är där på händerna, Felix. Tycker du skaka lite? Ja, det är lite ovant att köra en sån här bra bil. Akta vägen. Så här mobbar de mig hela tiden när kameran inte är igång. Kommer du ut, Johan? Alltså jag vet att ni bara gör det på jävla. Det
det är på riktigt mycket mer bilgrejer överhuvudtaget i den här säsongen. Det är det var ju det var himla struligt med din början. Som tur var så hade ju Johan Larsson tillgång till en GoPro som vi kunde låna. Annars hade nog de scenerna blivit jättedåliga. Det vi provade först var ju typ att köra det framför en green screen på något sätt. Nej, först skulle du filma bara med den vanliga kameran i bilen. Och det blev inte bra. Och sen skulle vi sätta upp green screen i ett garage hemma hos din. Det var så jävla trångt. Det finns en tid bara komma in där och sen så fick vi inte plats med ett skit. Och typ såhär, när vi ljussatte det så såg det bara för jävligt ut. Det typ så här... gick inte att använda. Nej. Det här blev jättefult. Alltså. Ja. Det var en kul idé. Det var inte taget. Nej, alltså, men alltså, vi la ju verkligen en hel dag på det. Ja. Vi försökte ljussätta det och det såg för jävligt ut. De flesta så här stora produktioner har ju typ så här att bilen är på ett släp. Eller så, här. Så när de filmar, vi hade ju aldrig kunnat göra det. Så att det var verkligen tur att vi hade GoPro. Ja. Tja. Men hej. What's crappening? Vi ska åka till Vedema och filma med Dunderum. Bara i Vedema när de är med. Precis. Oh, alltså, titta vilka jävla töntar alltså. Jag får åka bil med dem. Men alltså utsiktsplatsen, då menar ni den jättestora, alltså där det är en stor utsikt? Men säg Vedemärd snäll. Alltså, min OCD tar över alltså. Säger han på riktigt Vedema? Ja, han säger Vedema, vad helvete. Otto var på väg till Vedema nu. Ja. Johan Larsson var vid utsiktsplatsen, men jag fattar inte hur han har kört dit. Det är det. Johan Larsson är inte i Vedema, han är i Vedema. Så vi får se om han kommer. Alltså jag får lite såhär psykologiskt när folk säger vad det är riktigt. Alltså ja, jo. Om det kommer att bli för en gag, kom igen hit honom. Alltså... Det är ju... Johan. Ja, det är det. Var fan har du varit? Om man säger kom till Vedema och så kör man dit och sen bara, nej det är inte där. Du sa ju fel nu. Det heter ju Vedema, som du sa innan du pratade med Johan Nils. Nu kan vi köra i alla fall. Valt skulle med oss ju. Just det. Han kunde. Ja. Han skulle ha haft samma karaktär, ja. För sen har du jobbat på något spel nu, så typ så han... Hade inte tid. Nej. Så det fick vi ändra i sista minuten. Men det blev inga repliker liksom. Ja, bara kastade om mot olika andra personer liksom. Ska vi börja lajva då? Ner med reptilierna! Ner med reptilierna! Ja, varför fick jag den här rollen? Jag vill vara med dem. Vet du vem Paolo Roberto är? Jag har två planscher på honom. Både Adrian och Andreas typ så här var jävligt bra. Både kom ihåg sina repliker och typ så här, även karaktärerna fungerade bra. Arlen fick ju skådespela överhuvudtaget. Ja, precis. Förra gången blev han bara skjuten. Osta huvud. Nej, Kenneth. Ja, det är skitkul. Jag pajade mina skor där. Ja. För att i den scenen så ingick det att jag skulle gå in, ta av mig skorna och jag gjorde det så många gånger så skorna på riktigt gick sönder. Alltså sulan lossnade. Och att jag tog av dem så casual. 100 gånger. Kom igen. Osta huvud. Nej, Kenneth. Tack för det. Du tar dem nästa gång. Kaffe? Ja, tack. Fan, du börjar le när jag ställer mig bara. Du ser så fucking dum ut. Du vet att vi ska på bio idag. Ja, visst ja. Men vi kanske kan ta det en annan dag. Jag behöver ihop mörken. Ja, jaha. Vi kanske kan ta det en annan dag. Vad har du nästa? Det var så jävla dåligt när jag säger det. Det som tog längst tid var ju den här när hon går iväg. Ja, just det. Då kommer panorera tillbaka bara. Ja, bara det löser sig. Ja, ja den. Det är många femtagningar när jag väger alla. Den gjorde ju på egen hand så att det blev mörkt medan vi filmade. Ja, liksom. Exakt. Det är fint. Jag är inne i det, sen ser jag henne gå och bara... Skulle vi kunna göra? Skitbra! Ska vi dra nu eller?
Du menar nu? Ja, nu. Man ser mer och mer hans mörka sidor typ. Eller så här, hur elak och inkapabel att känna känslor typ. Så det var jävligt roligt att spela med henne när jag bara skulle ignorera. Hon lämnade mig. Frugan lämnade mig. Vissa dagar va? Vissa dagar. Nu hänger du med pappa så ska vi kämpas. Hon var den enda som förstod mig. Så jävla weird. Varför skulle Morgan ens? Varför skulle han ens krama? Nej, men det, han vet att folk gör ju så. Ja, precis, precis. Är det så här, nej, den. Snyggt. En anledning egentligen till att vi inte använde exteriören från Felix lägenhet i Lund. För att det var för modernt va? Ja. Och sen skulle det vara flashbacken till 90-talet. Mm. Och Tyringen har ju stannat på 90-talet. Ja. Så det var så att, perfekt att filma det där. Exakt, exakt. Vi skulle ju skaffa en bil som typ så här funkade för att den skulle finnas på 90-talet. Ja. Men så hade vi filmat en bild på bilen och står i fönstret och kollar ut efter Morgan och ser de gå iväg. Ser de gå iväg. Mm. Och där speglas ju jättemånga moderna bilar i den. Så det är typ såhär, helt bortkastat. Och innan det var det så många vinklar vi tänkt på att okej, här ska inga bilar synas. Vi måste filma så att inget modernt syns i bakgrunden liksom. Långt senare, för vi filmar i min lägenhet när Bea stod i typ så här fönstret och kollade där liksom. Jag tycker ändå det var bättre än att... En alternativ. Ja, definitivt. Det är dag 3 av musikhörarinspelningen. Vi ska filma lite senare i en skog där Kenneth och Morgan från 90-talet är ute och fikar. Den här skjortan ska jag ha. Oj, oj, oj. Det blir bra. Om man är på det humöret så kan man hålla ut in också. Så är det ett annat mönster. Jag tror inte vi filmade någonting från dag 2. Inget vloggmaterial. Inget vloggmaterial. Det är därför vi gör det här. Ja precis, det är bara för att släppa den fetaste vloggen så. Nej, jag bara för vloggen. Det här är det sjuka. Säsong 3. Kommer inte att släppa stickarna sen. Det var verkligen som att vi är busy i våra vloggar hela tiden. Det kommer liksom ingenting. Där hände ju en grej dock. Vid den här fotbollsplanen, när vi skulle stå och spana på ett hus. För då var det typ så här något jävla myrbo där som jag trampade i. Åh, jävlar. Mm. Massa myror som kröp med den. Oj, satan du. Okej, vi tar en snabb bild till. Fuck, där uppe här nu. Jävlar, dude. Okej, men kör snabbt nu så vi kan dra igen då. Men vad gör man inte för konst då? Det var värt. Man får offra sig. Efter att ni har vejt för lastbilen så kommer ni in på Norra Mjölby rastplats. Ja, då. Den är känd för den berömda knullhusen. I skogen. Det är en cruisingplats liksom. Många kunde dit vara liksom. Bonka, så att säga. Som är vetenskapligt här. Som lokalbefolkningen. Det är en ganska stor rastplats liksom. Så kör man ner va. Alltså den ligger en bit från vägen. Så man kör en liten väg ner va. Och sen där uppe vid vägen så står en bil. Och typ någon sitter i bilen och glor på alla som kommer ner liksom. Så här. Och så börjar jag, kör vi ner till rastplatsen. Och hittar ett bra ställe där vi kan filma liksom. Så ser vi att bilen som tittar på oss, den kör ner efter. Tar ett varv, spanar in oss lite, titta som fan mot oss liksom. Mm. Är det min kontakt? Är det den? Kör upp igen va. Varje gång det kom en ny bil va, det var ju många som var där bara till en fika eller så va. Mm. Samma bil kör ner, tog ett varv och spanar in vem är det som har kommit liksom. Ja. Är det någon som är bonksug? Det var också någon snubbe som kom typ så här ganska skabbig i Volvo och kom och ställde sig bredvid oss. Ja. Typ så här gick ut rakt ut i skogen. Och sen typ så en stund senare bara komma tillbaka och körde iväg igen. Ah, så jättekonstigt, vad fan, när man hade hört vad du berättade på stället. Så typ såhär, varje gång man såg en person bara, okej, tror jag vet vad den personen är, får jag... Det där är en bonkare. Ja, precis. Hur går det med mustaschen, Felix? Jag hatar den här mustaschen och jag har gjort det sen vi började använda mustaschen. Fast nu börjar det bli lite värre, för om du kollar i den här jävla lådan så är det typ lim överallt, typ den här kanten, det är typ fucking shit. Oh shit, det är ett djur på linsen. Mm. Sjukaste jävla flygjävel. Men det tog ju väldigt tid att spela in där just för att det kom så mycket bilar. Det kom bilar varenda tagning liksom. Ja, och just att bilarna betedde sig så där drygt. Så att de tog så lång tid på sig att köra förbi. Skulle stanna lite, spana in oss. Och köra vidare till. Jag drar mig baklänges, Kenneth. Det är ju Illuminati som har präxat till dig. Hej och välkomna till Lustrikröna. Med mig, Morgan Bofstrål.
Heter du verkligen Morgan Monstrole? Det kan man ju inte heta. Har du bilnycklarna? Jag bara vill köra härifrån just nu. Så. I den här fabriken framställer Illuminati maten som förändrar vårt DNA och gör oss till deras lydiga slavar. Nu ska vi försöka ta oss in och skaffa bevismaterial. Det måste vara några av Illuminatis hjärnslavar. Vem är du? Vem fan är han? Mitt namn är Morgan Månstråle. Vi har kommit för att rädda er. Ja, jag tror vi ringer chefen här, för de går inte frivilligt. De är bortom räddning. Det finns bara en sak vi kan göra. Vi måste springa istället. Spränga, vad fan? Sluta på satan! Jag tror jag har det. Du har väl kollat så du inte är Illuminati i det där brödet? Nej, jag har kollat det var inget i den. Känner du ibland att du är övervakad? Det är andra veckan av våra inspelningar. Nu ska vi filma inslag till avsnitt 3 och 4. Okej. Okay. Ja. Jag kommer tillbaka sen med baseballträ. Jag kommer tillbaka, så är det 30 stycken som sitter förbi. Jag såg något så jävla konstigt att komma här. Och sen är det GMO-fabriken. Autoport. Mest behåll. Halva säsong 3 filmad. Autoport. Det var inte tänkt att vi skulle filmat så mycket där från början. Det är en jävligt stor byggnad. Men vi var duktiga på att använda alla skrymslen och brån där. Liksom. Det är där jag har replokal där. I en liten byggnad. Det är en gammal så här, kontorslandskap. När GMO slår snett, får du krompen att krompa ihop. Jävlar. Åh nej, jag krompar. Åh nej, min krompar. Den dagen när vi skulle filma själva gick ju åt helvete. Nej, ni skulle filma tillsammans, ni två. Jag höll på att flytta den dagen. Vi skulle filma så här bilder inne i bilen när vi körde runt med den. För att Johan skulle slippa köra till Hässleholm så skulle vi filma i Lund. Men vi hade alla grejerna liggande i Hässleholm. Så då tänkte vi då att jag åker till Hässleholm fram och tillbaka. Och sen så kör vi så fort jag då kommer till Lund. Men då visade det sig att det var ersättningsbussar. Så det tog typ 1,5 timme att åka hemifrån mig till Hässleholm. Och lika långt tillbaka. Och då upptäcker vi att jag inte har glasögonen med mig. Vi glömde även kika. Ja, massa grejer. Och så tänkte vi att okej. Ja, men då får vi väl åka till Hässleholm ändå. Efter mycket om och men. Alltså vi, såhär, vi var nu i Lund typ en timme innan dess. Vi bara, vad fan ska vi göra? Vi sitter på tag i folk som hade glasögon som liknar de här. Ja. Vi tänkte såhär, okej, vi ringer inte Basse än. Vi ska lösa det på egen hand först. Ja. Vi sände oss då för att vi kör till Hässleholm, hämtar de grejerna som vi hade kvar där och filmade. Vi hinner inte komma mer än 100 meter ifrån min lägenhet och Johan får punktering på sin bil. Ja. Så det var verkligen... Det var inte menat. Ja. Han hittade på mustaschen igår. Det gjorde han inte. Nej. Nej. Det hade sett dumt ut. Första gången på... Försökte ta av med mustaschen. I full utstyrsel. Vi borde filmat det. Okay. Yeah. Vi bara klippa in när vi är på biljakten eller något sånt. Det var inte bara i den kontorsdelen som vi filmade. Vi filmade även lagerdelen av byggnaden. Fick vi också filma i. Näst sista inspelningen. Ja. Ifall vi inte kom på fler grejer som behöver filmas. Det är denna och den på biografen kvar. Den biten vid gaffeltrucken. Den var ju typ improviserad hela den biten. Vi hade ju repliker färdiga. Men det matchar inte med hur stället ser ut. Det här med gängen måste vara de, alltså, där de trycker in GMO i maten. Och den här, titta, detta är maskinen de använder för att, det ena var lurig. Det här är 100% GMO i de här burkarna. 100%? Det är 100% GMO. Men det står ju betongskyddsfärg på. Klart som fan, de skriver betongskyddsfärg på sitt GMO. Vad fan tror du? Är du född i farstun nu? Nej, det är klart. Är du född i farstun? Nej, det är jag inte. Nej, just det. Man märker liksom att ni kan karaktärerna så pass bra att det går att göra. Det går bara att improvisera fram liksom. Mm. Nästa säsong, då blir det att ni får improvisera fram hela avsnittet. Ja. Ja, det kan ju ha karaktärerna. Jag vill inte skriva någon manus längre. Du tar det på helt fel sätt att improvisera. Ja. Det är som en... Såhär, cop-out, typ såhär, fan vad skönt. Nej, men då bara, ja. Ni skriver själva nu för tiden. Ja, men okej, men gör ni det då? Mm. Jag ska göra säsong 4 också, helt själva. Men nej, behöver inte mina manus. Improvisera fram hela manuset. Mm. Den här bomben. Det är ju Johan Larsson egentligen. Ja, precis. Ja, Johan Larsson. Gjorde den med typ sådana träklossar och lite annat. Fett bra gjort. Ja, det är väldigt snyggt. Man vill inte gärna
Nej, det känns så kul att ha en plastpåse. För den ser ändå ganska realistisk. Ja, precis. Specialeffekterna där är ju Oscars värdiga. Ja, ja. Herregud. Verkligen. Jag har bytt skylten där ute också. Alltså, ja. Det står inte i Hästved eller vad fan. Var ja, men det här är lik min replokal. Vad fan är det? Men det står Hästved där. Jag repar inte i Hästved, vad fan. Snygga effekter har din mamma gjort. Vi hade problem i säsong 2 ju med att skärmen på kameran. Det var jobbigt. Det var verkligen att man fick ångest av det. Alltså, man bara, fan. Det var egentligen ganska mycket av materialet överhuvudtaget från musikhörnan som blev alltså överexponerat. Och troligtvis är det ju på grund av skärmen i kameran. Att man kan inte se ordentligt hur man har exponerat det. Det är som är det minsta lilla solljus på den så bara går det inte att se någonting överhuvudtaget. Ja. Upptäcker vi det på en inspelning här på Autobot att om man trycker på den här plus så blir skärmen ljusare. Jag har ju en likadan kamera som jag har fått också. Och det här, den hade vi på inspelningen. Och jag bara, vad fan, den här skärmen är mycket ljusare. Den kan, då kan vi använda den här kameran. Vi får inte, skärmen är inte så. Det är inget fel på den. Ja, precis. Och sen, så tänkte jag, vänta, det kanske finns en inställning. Och det var liksom, ja. Och då upptäckte jag liksom att jag har filmat hela säsong 2, halva säsong 3. Och bara, det var fel inställning på den. Titta, nu kan man se vad som händer i bild. Ja. Ska jag visa det så ut för? För ser det ut så. Ja. Bra jobbat. Bra jobbat oss. När vi har filmat så här soliga dagar, då ser man inte ett piss på den. Så då har vi fått stå med typ så här en tröja. Typ så här. Jag har ändå inte sett någonting. Nej. Ja men, vi blir bättre med tid. Gud, tänker de så här simplaste inställningarna på kameran. Förra gången så läste vi ena manus. Nu kunde vi se vad vi filmade. Och det är en sak att vi försöker besöka kameran. Och det är en sak att vi försöker bekämpa Lumbedubba fucking Illuminati. Jag hoppas kameran förstår vilken jävla skådespelare jag satt jag gör här. Kommer du till mig med ett recept på köttgryta? Att växthuseffekten bara skulle vara en konspiration är i sig en konspiration. Ingvar har levt som vegan i 5 år. Vi träffar honom i hans lägenhet för att se vad han hade att säga om den kommande köttapokalypsen. Det är för sent för oss att göra någonting. Man kan lika gärna bara ta lugnt. Titta på tv och mat. Jag trodde du var en sanningssägare. Men du har uppenbarligen blivit hjärntvättad av Illuminati du också. Nej Morgan, inga fler bomber. Men nu känner jag att det börjar bli dags för oss att slå tillbaka mot Illuminati. På riktigt. Inne hos ballan, det blir fett snyggt hela grejen. För imorgon ska man ha ett stort satanic chic. Det skulle vara stilen. Det gick ju sådär. Nej men jag tycker fan att det blir mycket bättre än vad vi trodde. För vi fick, det var ju mycket för att vi fick tag i de här lamporna som lyste rött. Ljuset blir nice. Ja. Men det var inte så mycket alltså, dekoration utöver. Nej, precis. Mm. Men de gjorde ju liksom henne och sen den här lavalampan. Så det blir bra stämning. Ja, exakt. Man hade ju ganska lätt annars kunnat tända lamporna i taket och sen typ såhär, kolla korrekt, det är efterhand så det blir rött. Men det hade ju bara... Det här är sett för jävligt utan taget. Nej, jag försöker kolla smilet och ansiktet. Nej, jag har inte roligt. Nej, vi har inte roligt. Absolut inte. Okej, okay, är ni redo? Nej. Förlåt. Min fördel är att jag ser ju inte piss. Så allting är bara den där stora jag. Ja, men du ser typ såhär lite förvirrad. Tar det till för. Var hälsad Morgan! Han har en annan dialekt i sång 1 ju. Ja. Varför? Vad skadar mitt rödöga? Då var det bara att man spelade in lite grann. Det var bara några korta repliker. Ja, så då kunde man ha en mycket mer överdriven röst då. Mm. Men nu när man skulle ha så här en skiftat tonläge och inte bara vara arg. Nej. Då funkar inte riktigt den rösten. Nej. Att liksom hålla den rösten. Mm. Många som sa att det var likt om USA. Ja. Mm. Jag tänkte inte på det förrän jag läste det i kommentarerna. Att, ja. Det är väldigt likt faktiskt. Ja. Nu är det korvdags. Ja. Vad är korv? Jag vet inte. Det är... Mums, mums, vad gott det är med korv! Tror jag repliken. Åh, pressbyrån, vad gott! Vi köpte den korven direkt. Eller du var köpte den. Vi typ så här. Och sen åt jag inte den. Alltså det typ så lång tid allt innan det. För det blåste som fan och sånt. Så den låg i bilen och så här 6 timmar. Så man var inte så jävla sugen på att ta den där tuggan. Jag frågade dig tror jag. När du kom här bara, tog du inte ketchup eller sirap på det? Lite besviken. Det hade sett roligt ut. Men det var nog en bra grej. Ja. För det hade ju klädat ner bilen helt bra för det skulle. Så det var delvis därför. Ja, det var ju bra så. Men det var ju sjukt beteende att du kommer där. Och även köpte en korv på pressbyrån. En korv liksom. Alltså ingenting på den. Det är en robot som så här. Tjena grabbar, jag har köpt en korv. Man säger, kan du gå och köpa en korv med bröd? Och så gå och köpa en korv och bröd. Det är ingenting på den. Det är så här extremt bokstavligt. Ja.
Felix, hur är det med dig? Ja, hur mår du egentligen? Kommer hans fet jävla lastbil nu dock. Även detta stället visade sig vara inte nice att filma på. Alltså det är precis som inget samhället anpassat att filma. Ja, det är som att folk bara gör grejer på riktigt istället för att... Ja. Han har inte hört de här grejerna med att om handen är större än ansiktet har man cancer. Det är lite kul också att du spelar båda de stora karaktärerna som man möter. Både Ballan och Ingvar är bara med där. Ja. Även där så är det ju att vi har sett på en mustasch för att du ska bli en annan karaktär. Nej, det är ju mustasch. Titta, det är ju en riktig mustasch. Ah, det är, vet du, jag har en lejadad. Jag har börjat med det nu, jag vet inte det. Du vet hur alla gamla kulturer brukar göra för att göra till gudarna för att få bra stjärnor och ta omkring det här. Det var nästan min favoritgrej med den scenen. Alltså att ja, det ska vara skräpigt i lägenheten, det ska vara skitigt. Så det är såhär, det låg bollar. Hoprullade tidningar som människor har. Hänger på golvet. Dutt, dutt, dutt. Och sen kladd, kladd, kladd. Innan det så hade jag aldrig käkat bönor och drickit burken. Men då efter det så började jag. Ja. Det är okej, men det funkar. Ja, men det är så när man går in i en karaktär riktigt djupt. Ja. Jag är ju som method actor, vet du. Fast i efterhand då, när jag spelat karaktär. Då går jag in. Då går jag in. Medan varje mening. Sväljer hon så fia. Men jag har ju käkat jävla miljoner också. Ja. Gud. Jag älskar att vi gör det här. Jag tar tiden. Jag måste väga hand med den. Ska jag få det att funka eller ska jag få jönskratt? Vi har ju känkat djur i miljontals år. Ja. Men jag har läst mig av det. En jävla tur att du stoppar mig. Det här kunde gått riktigt jävla illa. Nej, vi ska styra våra rutiner. Vi är klara här. Det var sjukt nice, för det är det där klippet när Otto är nyhetsuppläsare och så är det mer och mer inzoomning på ditt ansikte. Det var sjukt nice i biosalongen. Alltså, här, ditt darrande läpp. Det var 5 meter bred. Ja, tack för dig, Borg. Tack för dig, Morgan. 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 Ja, vänta. Tack för dig, Morgan. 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 Ni springer runt här i er jävla skog och låtsas att ni slåss mot reptilier. Att ni är sanningssägare. Så Illuminati skickar ut en massa internet över radio? Exakt! Och det betyder att det bara finns ett ställe de kan vara på. Nu har vi era jävla... Illuminati och reptilier och aliens i allians! Jag är ändå jävligt trött på att ni inte tar sanningen på allvar. Ni är inga äkta sanningssägare. Och sen går du. Ja. Akta så inte Illuminati tar dig! Och aliens! Det ser ut som fucking spökplumpen just nu. Alltså. Det är Illuminati vi ska vara rädda för. Det var snyggt. Det jävla hoppet var jävligt farligt också, kändes. Ja. Det regnade jävligt mycket den dagen. Det var jättehalt. Ja. Det var väl någon tagning alltså, som höll på att snubbla ner. Klippet tog där, snubblade ner. Ja. Alltså, det var inget hopp, jag snubblade innan jag skulle hoppa. Ja. Men det gick bra. Sen var också det, jag fick liksom adrenalin av att jag skulle dö typ. Det alltid gick fel när vi tog den ändå. Men jag kommer ihåg, jag stod där rätt länge där det var jobbigt, bara klättra upp. Ja. Sen stod där och skrek på dig om försäkring. Om att det här täcker du om jag dör. Tar man det klippet och spelar en sekund till. Ja. Så börjar jag gapla. Det är Illuminati vi ska vara rädda för.
Den är helt... Glasögonen är allmänt. Ja. En egen historia. Vi hade samma briller som du hade i säsong 2. Och sen gick de sönder. Det var lite vårt eget fel, va? För det var när vi packade, typ när vi skulle köra till bilen någon gång. Mm. Så packade vi ner allting ganska så här hastigt i din bil och sånt. Ja. Och så var mina glasögon där och så. De låg alltid i safarihatten. Och bara... Ja. Mm. Och så bara knäcktes den av. Ja. Så hela ena sån här, va? Den ja. Man börjar för nej! Fuck! Ska vi köra den så här? Nej. Det här sitter ju bättre. Skit på din minatiskontroll. Shit, alltså verkligen faller samman här. Det höll ju ett tag ändå. Ja, vi kan inte. Det är ganska... Ja. Skaffa, så det är många scener man säger. Precis, exakt. I början såg man inte så mycket. Nej, exakt. Sen mot slutet så såg man bara stor klump. Det kan man se i vissa scener också. Ja. Okej, nu ser man den där klumpen med tejp. Natural. Hon bara skrattar ut mig. Undrar varför? Jag kan inte lägga det över. Hur kan du leva på det? Du, vet du vad? Jag tror inte att du har skor och sumpor på dig. Det är för att du är dina ännu äckligare fötter. Ja, men jag har i alla fall decency att ha på mig det. Grejen är att jag kanske inte skäms över min kropp till skillnad från dig. Du har ju kläder på dig från topp till tå. Om någon du vet, hade jag fått välja så hade jag suttit här naken. Jag skäms inte över min kropp. Om någon är bara vårdskämmas över sin kropp så är det fucking lite. Ja, okej. Ja, jo, det ska du säga. Ja. Jävla kroppslumpa är vad du har på. Ja. Ja. Du är bara som en stor skräck, Johan. Skräck, typ. Som en stor en fot med huvud, det är du ju. Okej, nu kör vi. Okej. Det första jag filmade var ju i biblioteket i Tyringe. Man märker det lite grann också i, alltså på skådespelet, att ni är inte riktigt inne i rollen än. Man hade var inte helt hundra på allting som var runt omkring. Vi hade ju läst igenom manuset innan, men det var ändå typ såhär, man hade inte allt i huvudet. Nej. Så det var liksom, det var lite svårt att veta var man var någonstans i storyn då till. Ja. Så att, jag tror det funkar ändå, men man märker, som du säger, man märker lite grann här på oss. Men redan där satte vi tonen liksom, för då hann vi inte allt på en kväll. Vi fick komma dit en gång till. Första inspelningsdagen på Mystikhörnan säsong 3. Yeah. Ja. Vi ska filma en del till avsnitt 5 där Morgan är i ett bibliotek och går igenom en ordbok. Blir förfärad över hur många onda Illuminati-ord det finns i den. Det är en ganska lång inspelning, misstänker jag. Det är 5 sidor mans. Vi är på väg och ska hämta Macke nu som kommer att hålla så här boomiken under inspelningen. Han är inte med så mycket den här säsongen faktiskt. Leffe introduceras inte förrän i del 6 den här säsongen, så han har inte så mycket att göra. Välkommen till making of-videon. Du kommer få antagligen väldigt ont i dina armar idag. Gud. Det här vill jag visa för tittarna. Det här är Q-slips nummer 2 som Morgan har på sig. Jag tror jag gillar den här bättre. Jag gillar det, hur de var ritade, de döda ögonen. Jag gillar alltså fläckarna med Q-skit. Nyanserna här, bergsbrunt och blodrött. Alltså, antingen vi har denna på mig, eller här är ett annat bra val också. Dinosauriens livsstil. Eller jag drar, vad fan. Det där är ju draken, men det här är ju dinosaurier. Fan, man kommer in i det gamla gamet igen. Man har ju saknat det här. Man har levt ett så jävla meningslöst liv sedan våra säsonger. Så. Ni har ju era serier, jag har varit kul. Jag har mest suttit hemma och funderat på mordplaner och så. Men de kastar jag i soptippen efter idag. Oj, vad kul vi har. Så vi måste bekämpa dem med alla medel möjliga. Och för att göra det måste vi nu. Jag bara typ såhär, tänkte på vad fan jag höll på med. Typ såhär, du hade typ en intens replik och så jag bara... Ja. Och jag blev så, ska jag följa honom med blicken? Ja. Det får inte vara sant. Vad är det, Ken? Sanning. Vad är det, Ken? Vi måste bara förstå hur de tänker och så inte förstå för de har onda tankar. Sant, det var. Ja, det är en standard grej när man inte kan repliken. Så bara brassa på ännu mer. I från tårna. Då blir det skitbra. Jag tror jag sa lite fel här, men det där. Var det var så, du fel? Nej, det var inget. Tordi. Tordi. Medan han får sin jävla breakdown. Tordi. Ja, skit mig. Den här inspelningen har bara varit en enda... Lång halsmälta. Det var det jag skulle säga. Tack så mycket. Tack så mycket Tyringe bibliotek för att vi fick vara här.
Skulle filma 5 sidor, vi filmade 2,5. 2,5 sidor. Och allt är Johans fel. För att han tog allting på första tagningen han skulle göra. Fuck you, Johan. Du ska göra som mig, ta det på kanske 3, 4, 5 ibland. Alltså jag vill ju gärna ta åt mig den här credden jag får, men Basse kan visa rätt många bevis på att jag inte tog på första tagningen. Det var inte första tagningen på många. Det var första tagningen efter en lång paus, efter typ 100 tagningar. Ja, ja. Då tog jag det. Du tog den på den första rätta tagningen. Ja. Gjorde du det faktiskt? Ja, det var det 23.44 då skulle man tåget på nästa runda. 22.44 skulle 22. jag ha åkt med tåget då, egentligen. Om då kom min Volvo S6 i sidor. Jag går tillbaka i tid. Snabbare än tid. En view handlar om att lära ut till dem notis. Fuck. Shut your mouth. Gjorde det? Det är inte alls meningen. Typ så bara läser med Johans blick. Vad fan. Du har så intensivt ögonkontakt med mig. Kom så ska vi kötta Illuminati rätt i röven! Fuck it! Nu har vi varit på biblioteket en andra gång. Det gick bra! Vi ska klara innan klockan 12. Fy fan vad skönt. Ja! Det är typ såhär Avengers av Freeze. Alltså kolla på oss! Johan Larsson ser verkligen fruktansvärt. Det är typ såhär. Motbjud. Det är som ett misslyckat experiment. Ja, det gjorde vi. Nu måste jag säga att de levererade bra önskefulla skratt. Det är inte det lättaste, ett bra önskefulla skratt. Men de... Jag var ju typecastade. Mm. Som onda. Jag minns inte, men visst fixar vi all inredning och sånt i det rummet den helgen också. Ja, ja det gjorde vi. Så det gjorde också att det blev lite stressigt att filma det. Ja. På grund av att hela... De skulle hem samma dag och så, typ så här, hade vi lagt jättelång tid på att inreda stället. Ja. Och så var det dessutom så, alltså, det här, så varmt och typ dålig luft så typ alla höll på att svimma. Ja. Nu har vi blockerat den här dörren med 2 bokhyllor så att vi inte kommer ut här. Framförallt så vi inte får in massa ljus som vi inte vill ha. Och vi har gjort likadant med den enda dörren ut. Så nu är vi inlåst. Ja. Så är vi filmat. Mitt under inspelningen så knackade jag på dörren. Just det. Och typ så här, mina föräldrar skulle komma dit och lämna bakgrunden till fysiska scenen. När det knackade tänkte jag bara, det är min pappa, typ så här. Så jag hade fortfarande på mig typ så här, lösmustaf och hatt, allt möjligt, typ så här, öppnade. Ja. Där en bokhylla för dörren. Så är det en annan random snubbe som bara, okej, parkera min bil här. Och jag bara, Och sen gick jag igen, det var den konversationen. Det var ju så jävla varmt där nere också, så jag måste ju vara typ såhär genomsvettig när jag öppnade. Jag tänker att innan det öppnar också så hör man såhär sista bokhyllan som vi har permanent framför dig. Vi hade ett alternativt slut på det. Istället för att vi skulle liksom zooma ut så här, så filmade vi när ni tittar in i kameran båda två. Just det! Vi filmade på varandra. Jag bara, just det! Just det! Vad händer här? Just det! Jag tyckte att kolla på varandra bara, nej! Precis. Ser du vad som händer där? Åh oh, nej! Vi satt i publiken och nu är vi i trubbel igen alltså. Okej, kör en sån. Ta över världen. Vi är det riktiga triumviratet. Döra jävla! Kaffe! Triumviratet använder ju internetstationen här till att hjärntvätta folk. Då måste de använda den till att hjärntvätta de här agenterna att lyda dem. Om vi bara kan hacka oss in i deras internetdata så kanske vi kan ta kontrollen över dem. Nu är det dags att ta itu med de här jävlarna en gång för alla! Döra jävlar! Jag är rädd att det där bara var början, Kenneth. Om vi också skulle börja använda internet för att få ut vårt budskap så skulle vi kunna nå fram till många mer än med bara en DVD. Så ni vill hyra min källare för att filma ett program om konspirationsteorier? Nu kan den slutgiltiga kampen mot triumviratet börja! Vi är i den verkliga verkligheten. Det vi trodde var vår värld har bara varit en del av reptilernas videosaga som de visar för all dessa kipel. Hela vår verklighet finns inuti den där datan. Farväl, Kenneth. Och farväl, Effe.
Farväl, Morgan. Men det är ju inte logiskt överhuvudtaget. Jag fattar inte slutet alls. Det känns inte som att de hade en plan överhuvudtaget. Hera rövnystan! Ni kanske har hjärt. Det visst funkar. Ja, det funkar bra. Vilket? Teleport. Du får... En halvtimme senare. I det här avsnittet så får ju Morgan en hjärnskada. Ja. Alltså, tre timmes delay på allting som händer. Det är en lite så rolig grej att de har dåligt sikte och sånt, va? Det är classic, va? Så, men det är fan riktigt ridiculous med ja. Så här Otto. Alltså, han kommer in först. Då tänker man, okej, han ska hitta någonstans och barrikadera sig och gömma sig bakom. Och han bara så här går ner. Så jag ser ett hörn helt öppet. Skjuter jättebra i skott. Ja. Men alltså hagel och så liksom. Det var inte fan något liksom. Inte ens aluminiumfoliet så blev det så. Nej. Ingenting liksom. Jag går och hämtar förstärkning. Jag går och hämtar förstärkning. No! Va? Johan! Pappa! Han skulle ju föda barn! Inkräktare! Vi behöver hjälp! Kom hit, inkräktare! Japp. Yep. Det är ingen bra, Basse. Vi kan inte gå in någonstans. Jag kan inte skådespela med det här. Suspension disbelief. Jag vet inte om alla lagt märke till det. Men vi skjuter ju Adriel. Och sen ska de teleportera mot sig. Det är så jävla roligt. Vi har så mycket tid på det. Så det syns knappt. När jag såg det första gången så tänkte jag, har du tagit bort biten av? Sen så typ såhär, aha okej. Man kan knappt se den. Men det är en nice detalj. Insatsen där. Ja. Hur ont har du? Han sköt mig, det var det som gjorde ont. Okay, en referens vi har där dock är ju till I väderans skugga. Ja, Daniel Lems här i filmen. Ja. Mm. Är han död? Jag tror det. Nu borde han vara död. Fast det är ju för sig. Jag kan ta ett skott också för säkerhets skull, ja. Som faktiskt flera personer upptäckte att det var... Flera jag trodde det skulle vara, alltså. Jag trodde kanske två pers eller någonting. Ja. Rätt många. Det är ju nu som Morgan börjar typ så här hacka dem på datorn. I det här egenhändigt tillverkade programmet som du gjorde. Jag gillar ju det här att hur, vad ska man säga, datorinkompetent Morgan är typ. Ja. Han vet inte om man kan inte höra på musen. Det funkar ju bara till i första säsongen eller vad det är, när han skriver... Ska vi söka på Rosbrunn, hade man ett finger. Så det är liksom säkert på Google, på Bing. Hur bingar man på Google? Man googlar det. Det där är en del easter eggs. Man ser inte det bästa av dem. Det kommer upp den här rutan ju. Där det står, jag tänker på att du spränger världen. Trycker man ja, så sprängs ju världen. Ja, just det. Kommer upp en liten bild på en jord som sprängs. Många grejer är så här gjorda för YouTube. Alltså där är nästan tanken att här ska man pausa och hinna läsa och få sin easter egg. Men på bion kommer inte riktigt fram, för man hinner inte läsa vad det står så snabbt. Nej. Men det är ju andra sådana grejer också, som typ så här, tidningen som är precis i slutet också. Att den texten som var, den hinner man inte läsa för man inte pausar och läsa. Och alla typ så här klaffer och sådana grejer, det är easter eggs. Det har ju inspirerat många till att bli mer kritiska till filmer liksom. Så det är som easter egg delar. Ja, precis, lite så här, små utmaningar till alla. Ja, precis. Det var ju mäktigt att filma alltså, nere i källaren där, va? För den byggnaden, riktig DDR-byggnad. Och de har ett enormt jävla skyddsrum. Typ som en bunker detta. Typ. Ja, byggdes under kalla kriget typ. Au! Oj. Överambitiös. Du gick en av på mitten också. Du gick av på mitten. Ah, jag är starkare än stål. Ja. Kaffe! Okej, ja. Innan vi kommer till jordbarken så är det ju scenen i backen där. Där är ju väderomslag som går så här liksom. I del 5 när det går ner i källaren så är det ju soligt och fint. När det kommer ut igen så är det molnigt.
när det är kört i en minut så är det soligt igen. Ja, det är ännu finare till. Ja, ännu finare. Finaste fast dag. Det är det. Ja. På och sen när det kommer till åparken så är det mulet igen. Ja. Mm. Vi kan köpa såna här raketer som man skjuter upp för att få bort regn och sånt. Bra i nästa steg. Kan budgeten. Inte vänta till imorgon. Jag ringer Ryssland. Putin, jag var i tjänst. När jag var i Moskva så gjorde jag en grej åt dig, men nu behöver jag en grej i tjänst här. Skjuter här en raket hit. Det är regeringskris. Nej, det är lugnt. Det bara regnet. Men det är paraply. Ja, det är lite fel väder idag. Men vi har ju en plan för hur man ska fixa det. Vi ignorerar det. Ja, det är dels det, men sen så ska vi också säga när vi kommer ut här från nu. Åh, fan, det ser lite regnigt ut. Morgan bara, ja, jag tror det spricker upp snart. Sen lägger vi på en voiceover när man ser bilen köra. Åh, vad var det jag sa? Det är soligt. Vadå också? I den serien kör jag ju jättefort när jag får backa typ. Vad var det jag sa? Men det är ju det, va? Det kan ju vara lokala skurar och sånt, va? Yeah. Det får man ändå räkna ut. Det är väldigt lokala skurar. Yeah. Ja, ja, ja. Det är ju den här förbannelsen som en häxa la över Hässleholm. Yeah. Yeah. Ja, ja. Som gör att det är så. Yeah. Det är konstant lokala skurar. Vi måste hitta den här häxan och skära av hennes näsa för att den ska sluta. Yeah. Det var det till för långt under inspelningen att hitta den här häxan och skära av näsan. Så men det är någonstans där i den skogen. Men Man bara hör hennes underskratt så här lite då och då. Men man kan ja, det kan vi hitta också lite. Det är det, om du höjer gainet på alla scener så kan man höra skrattet. Hon tänker skratt i bakgrunden. Betalar man 3000 dollar så kan vi bara skicka klippet med ett häxans skratt. Yeah. Det, det är inte samma utmaning. Nej, det är inte det, men jag tänker nog. Det är ett rätt billigt pris. Eller ja, ett så lågt pris för det. 3000 svenska dollar. Ja. 3000 svenska dollar, ja. 3000 svenska dollar. Dadlar. Ja, skicka 3000 dadlar till oss. Så får du klippet. Och så får du tillbaka så skickar vi så här raw food-bollar som jag har gjort på dadlar till er. Vi lägger upp klippet på Deep Daddle webbsidan. Precis. Alla fina stunder vi har haft. Åh nej. Vad tror du det bara? Håll hans hand. Ska vi lyfta upp den? Så här riktigt power grip. Vi tittar in i kameran. Det här är sann vänskap. Det här är lite klaffig eller grejen med så här, bilens rutor och sånt. Från början var det typ att det var så jävla varmt så min ruta var nere lite grann. Och sen var jag tvungen att vara nere lika mycket hela tiden. Det funkar hyfsat. Men det största klaffelet är när vi står stilla. Då ska vi sitta upp mot himlen. Ja. Och då är det nere. Ja, men när man filmar från andra hållet så är det upp. Exakt, ja. Exakt. Och din är likadan tror jag. Ja, precis. Och egentligen, när vi körde så var den halv nerrullad och den andra var stängd när vi körde liksom. Yeah. Det är inget blir rätt alltså. Och det var egentligen inte så jävla svår grej. Nu, vad repliken? Nu ska vi ta de här jävlarna. Är det dags att ta i tur med de här jävlarna en gång för alla? Det finns så jävla många sådana repliker. Det känns som att klaffelen är värre den här säsongen. Det beror på lite hur man ser det. Ah. För där finns ju ganska illa klaffel i säsong 2. Det är också ett litet i nionde avsnittet, när vi typ såhär, när det är jättemörkt, så är det typ såhär, det är skitljust. Det kunde ju vara ännu värre. Jo, hallå, mitt namn är Johan Nilsson och vi ska ha en liten filminspelning här idag, så att alla ni grannar vet om det. Klockan 7 på morgonen bara, ja hallå allihopa, nu ska vi filma här ute. Kör vi standardproteiner. Var inte rädda. Vi ska filma i åparken idag. Vad är klockan? Klockan är alldeles för tidigt morgon, 8 på morgonen. Det vi då ska göra det är att filma med våra tittare. Precis, ja. Och de är här. Om du bara gör en långsam rundgång här. Snurrund. Ja, kolla titta. Här har vi folket. Det var faktiskt folk. Ja, shit alltså det är crazy. Var det en bra vinkel? Snyggt. Riktigt bra. Yes. Jag fattar varför det går bara för en. Vi valde verkligen fel dag att filma det. Både helt rätt dag och helt fel dag. Precis. Det var ju Ikas 100-årsjubileum eller vad det var. Ja. Så att det kom en massa folk dit till åparken. Parkerade och gick bort till Ica för att käka gratis mat. Ja. Och vi passar ju på att bjuda hela vårt, alla som kommer hit och filma det, på gratis mat. Precis. Hade inte gått att planera människor liksom. Nej. Det brukar inte hända ett skit vid den tiden i tävlingen. Nej. Nej. Så det är både 100-årsjubileumet och får springa upp med pistoler i parken. Ja. Vi träffar ju några så här pensionärer som bara kom upp till oss och frågade, var det ni som var och lekte i parken? Jag tyckte att det var någon som sprang upp med pistoler. Ingen så. Ingen så. Det är kul att det händer någonting.
Nej, jag hade fått skjuta någon alltså. Det har varit spännande. Jag tyckte jag såg, var du som rånade banken i byn va? Ja. Ah, kul att det händer då. Nästan. Okej, okay, ta igen. Då kör vi igen. Dåligt. Det går inte bra alltså. Det var ju en bit där jag skulle typ, när jag skulle hålla tropikhjälmen. När de skötte den laserstrålen typ såhär. Ja, då, varje gång, så tappar jag magasinet i slutet av den. Mm. Det var en bit som skulle vara jättelätt att filma. Typ. Det kom, okay, det här kommer att ta 10 minuter max. Mm. Ja, vi sa det till och bara, ni kan gå bort och vara så länge så filmar vi detta snabbt. Det tar 5 sekunder typ. Så tog det typ bland det längsta. Typ, ja. Självklart händer det. Det gick bra över den. Okej, vänta lite grann. Kör en par mobiler bakom. Ja, det är nice. Ja, det är. Production value. Tillfär. Men alltså, det, den dagen gick ju ändå snabbt. Ja, alltså allting gick ju, vi hann med allting i tid. Ja, då käkade ändå pizza med dem också. Shoutout. Ja, då gondolen Tyringe. Men där var ändå folk som kommer från Stockholm och Göteborg. Till Tyringe, tidig morgon. För att äta gondolens pizza. Ja, precis. Jag tror faktiskt inte det var någon som bodde i Tyringe. Kanske en eller två i så fall. För att vi var ju, vi hade ju kissepaus va. Det var ju ett problem som dök upp. Att vi hade inget ställe att kissa eller gå på toa på. Men så var det någon som kände någon i Tyringe. Så det var ingen som var med av dem som bodde i Tyringe. Utan det var hans kompis. Så det var fan fett konstigt. det gick ju bra va? Men och då var det många som ville gå på toa. Och någon bara, ja men min kompis bor där, vi kanske kan gå på toa, låna hennes toalett liksom. Så då hoppade det kissnödiga gänget, hoppade in i min bil. Och jag körde till, de bodde till precis vid där ni bodde till er innan. Så sprang alla in och kissade, så vi väntade i bilen utanför. Ja då. Gick en precis där för en sköt. Låt honom lida. Sluta filma. Hela kuppen gör. Det där är det värsta jag varit med om. Det var ändå typ 100 som var anmälda eller intresserade av eventet. Typ. Mm. Men jag tror just för att det var så tidigt så tror jag det var många som inte kunde komma. Tidigt och i teori. Mm. Liksom. Jag tror ändå i slutändan att det var bra att det kom så många. För det var hanterbart liksom. Jo. Jag tror hade det kommit mycket fler folk så hade det nog kunnat vara svårare att hantera det. Om man bättre. Tänker bort den rent praktiska biten jo, så hade det blivit bättre. Ja, alltså, det var ju rätt stor skillnad från manus. Den skulle ju vara den största inspelningen av alla typ från början. Och det var ganska skönt att det inte riktigt blev det utan den var mer hanterbar och nice. Jo. Men tanke, helst hade vi ju velat liksom ha ett stort torg, gärna typ ett känt torg där man kan se så. Tömma det på folk eller vara där någon gång när det inte är en jävel där. Vi har ju skitmycket folk där. Riktigt episkt liksom. Men, men du, vi ska ner det. Ja, ja för alltså. Från början jag tänkte att det skulle vara som du säger, på ett torg. Ja. Jättetidigt. Ja. Så det skulle vara några dagar. Ja, alltså precis när det ljusnar. Och det var också ett problem där. Att för helst skulle vi filma det mitt i sommaren när det blir ljust jävligt tidigt. Vi vill ju helst filma det så klockan 3-4 på morgonen. Liksom. Då hade det antagligen kommit ännu färre folk. Exakt, exakt. Då hade alla behövt sova. Ja, det hade varit jätte... Ja. Det är knappt var så jag hade kommit dit. Nej, precis. Men att ställena vi kollar på då för vi höll ju på rätt länge att snacka om vad vi skulle vara. Så först tänkte man, ja men stortorget i Hässleholm, men då håller de på att bygga om där och sånt. Och det var lite kaosigt. Och sen var det ett mindre ställe i Hässleholm. Och så snackar vi om Bromöllas torg. Och det är fan ännu värre att bara, vi ses i Bromölla klockan 3:30. Känns lite... Nu ska vi nu ta den bästa repliken i hela... Hela musikhörnans historia. Okej, det ska vara inför publik. Bara för att göra det extra jobbigt. Ja då! Ja! Bra jobbat, Mugge! Okay. Det är så du tänker då? Ja. Ja, vad fan. Det ska vara jättedumt. Okay. Så står det också och filmar. Ja, kom igen, se hur bra det går. Se hur bra detta blir. Ja. Ja då för fan, Mugge, det är bra! Vi får ta en till, den fucking sög. Precis som till den förra säsongen så skulle vi ha en slutstrid med en massa 3D-animerade bitar. Det finns bara ett litet problem med det och det är att vi kan absolut noll om 3D-animation. Så återigen bad vi våra tittare om hjälp. Vi fick kontakt med David Alexandersson och det blev han som gjorde modellerna och animationen till striden. Han gjorde ett riktigt bra jobb och utan honom hade den här striden inte funkat överhuvudtaget. Jag tänkte, wow, det där måste ha sett riktigt mycket jobb i pace. Bra effekt, har din mamma gjort något?
det var en rolig bit överhuvudtaget att så här, Morgan skjuter ner ett i sitt flygplan. Segelflygplan. Inte har några vapen egentligen. Det är moddat. Ja. Det är moddat. Det, liksom, det finns ingen motor där inne, det är bara vapen. Ja, de måste ju ta upp jättemycket plats där inne. Ja. Typ, ingen plats kommer ut. Det var ju som man tar ut och så bara flyger de här skärmarna bort. Man letar upp dem igen. Ja. När du springer och ska skjuta Timmy. Just det. Kommer du bara från ingenstans. Du bara står här i fel slips. Ja. Jag tror det var lite så att det var lite stressigt för oss. Vi kom dit, ingen dök upp. Ja. Och sen filmade vi väl grejer typ rätt slips först. Det var rätt slips till del 2. Precis. Men det var så här kvar samma slips. Men jag tror vi blev så till oss när vi kom till rätt ställe och fick ställa flygplan och sånt. Så då tänkte man inte på att jag skulle byta slips. Va? Det slips your mind. Slips your mind. Tanken var ju att filma den här striden mot UFO:t på riktigt, va? Vi skulle ju hyra ett UFO också. Men det blev ju inte av. Vi har ett flygplan och ett UFO. Jag har väldigt liten kontakt till det här stället. Det känns jävla konstigt att vi betalar inte ett öre. Alltså bara stod jag på det här flygplanet och hoppade in där och rörde spakar och grejer. Typ, och de bara höll det. Jag vet inte, det var så jävla konstigt. Då känner man verkligen som stan från Bodrum. Känner man verkligen. Still on the bottom. Där som vi var innan, i början av scenen. Där är ju en massa grävmaskiner sen. Senare på dagen så är det typ jättemycket så här grävmaskiner och grejer där vi var innan liksom. Så det är lite dumt. Jag frågar om man vet, om man märker det, om man inte vet hur Åbaggen ser ut. Nej, det är också, det är nog också en sån grej kanske. Jag tänkte inte på det. Jag var inte där. Nej. Eller så var det så att de här laserstrålarna, de gjorde stora kratrar i marken. Ja, så fick de gräva igen det. Kommunerna är ju så snabbt. Shoutout Hässleholms kommun, så jävla snabba med att gräva som... Nominerad till... Grävmaskinskommunen som man brukar känna dem och kallas i folkmun. Ja, det är mottot liksom. Det känns så jävla dumt. Jag springer fram till honom. Vi gjorde det där morgonen! Fuck alltså. Jag såg dig börja le jättetidigt. Jag tänker verkligen du har stått här sen jag flög. Ja! Yes! I en timme. Ja! Jo! Vad fan är det? Jag tror det här bara början, Kenny. Skitbra, fan. Sen så. Jag tog ifrån dig din ljudklapp. Det är många leo på. Ja. Känner du lite ångest den här alltså? Det var lite ångest för dig. Jag ska säga lite inspirerande saker. Mm. Det finns ingenting i ditt liv värt att leva för. Ja. När showen väl börjar, då kommer cashen rulla in. Ja, som så stenbumlingar ner på ett jävla berg, va? Så skitfort kommer rulla in. Kommer bli så jävla rika då. Jag kommer kunna göra så här med pengarna, bara kasta då. Jag kommer inte jävla rika. Kommer landa på det. We're in this together. Ja, det är vi ju. Kumbaya, my lord. Kumbaya. Nu har du druckit igen, Morgan. Nu har din fru har lämnat dig. Yeah. Jag låter inte hem på 20 år. Nej, jag bara funderar på, varför lever du egentligen? Det där kommer inte vara ett problem sen. Nej. Och det är där den legendariska scenen med Macke med. Det var en av de mest populära bitarna. Det var med Macke när kom han och gjorde ner. Folk fattade först inte och sen bara gradvis. Nej. Det var kul att det blev så uppskattat. Att det blev så dåligt liksom. Det är inte riktigt alltså. Yeah. Okej. Det är fucking Robert Wells. Ja, det är Robert Wells. Nej. Jag har en pianosol och Robert. Så vi måste ha en studio att spela in i, eller hur Kenneth? Du vill gärna visa dina diggarbilder också. Man lyfter vad det är. Leffe! Kan man kalla dig för Leffe? Helst inte. Perfekt Leffe. Leffe med frilla. Ny. Den tog oss så jävla lång tid på grund av bilarna. Det måste fan bli bättre på det där. Nu kan den verkliga kampen mot triumviratet börja. Får man bilda oss? Skål. Boom. Kommer han igen. Ja, men kom igen. Nu! Får man bila? Tja. Nej, det kommer att bila inte. Jag kan förklara det sen. Och där kommer den bilen. Nu kan den slutgiltiga kampen, alltså det är löjligt. Men sen tror jag också typ så här att ifall man
har en bättre mic-situation än vad vi har. Så tror jag nu att en bil kör förbi inte gör lika mycket som det gör nu. För nu var det liksom en riktad mic rakt mot er och allting bakom er liksom. Och bakom var bilar. Men det är också en grej till framtida projekt, va? För då vi gjorde ett försök med att du skulle vara lite ljudansvarig. Men du hade ju tre roller också. Och sen blir det inte värt ändå. Men att ha liksom kanske någon ljudansvarig. Någon som sköter ljud som är liksom kunnig. Precis. De höjer Leffes källare och det är då innan säsong 1 börjar. Mm. Och det är typ några månader innan för att det ska vara lite utrymme när de flyttar in. Flyttar in, gör träden till... Och Leffe börjar stressäta för att Morgan har gjort det. Precis. Jag tror aldrig jag har käkat chips på undan om det är gott. Vi bad ju aldrig honom hålla käften i den här säsongen. Nej, faktiskt inte. Vilket var en stor besvikelse för oss alla. Ja, får mig med. Mm. Håll käften, Mark. Tack. Detta är samma slut som i säsong 2. Från början så var det ännu mer överförklarande i första versionen av manuset. Och sen så kortade jag ner det. För det bättre också. Ja, jag tror det är bra. Den inspelningen, biografen, det var ju bland det sista året. Det var i januari detta året. Det var riktigt sent. Och det var ju sjukt hur mycket folk som kom på den inspelningen. Och vi hade ju öppen anmälan ganska länge. Det blev ju 200 anmälda. Mm. Och det fanns 200 platser. Men inte 200 masker. Nej, det fanns var det 140 masker tror jag, eller 150. Direkt ändå liksom. Ja, det var typ alla kom inte som tur var. Nej, exakt. Det var typ 5 masker kvar och sånt. Ja. Oh, hi. Tjena. Vi ska filma på en biograf idag och det ska komma jävligt mycket folk. Vi ska vara om typ en timme typ. Om en timme ska vi börja filma. Vi ska vara där och förbereda lite innan. Då blir det 17 dagar innan premiären. Filmar vi sista scenen. Yeah. Har du sovit någonting, Mac? Jag sov nu till timmen. Det är personen som du är med på någon sån här grej. Hej, skitmycket folk. Ja, så var det. Det är bra, vad är det? Hoppsan så. Det var stressigt också för att då... De kunde inte öppna en biograf för klockan 10. Mm. Och alla var ju där ganska långt innan 10. Det var ju bra att folk får god tid och sånt liksom. Men då skulle folk köja, vi skulle kolla så folk var anmälda så att maskerna skulle räcka. Men vi blev inte insläppta från 10 så vi går liksom hela trappan på Kulturhuset. Ja, så var det ju liksom som hade kommit, kanske åkt långt men inte var föranmälda. Ja. Mm. Och det, ja, alltså, som tur var så fick de ju ändå vara med. Men det var kunde stressigt det. Där att vara... Det var inte värre när vi får åka hem. Men det behövde vi inte säga till någon, så det var jävligt skönt. Och sen hade vi bara 3 timmar vi kunde vara där. Med så mycket folk. Så det var rent logistiskt ganska jobbigt. Men det, sen var det inte så mycket som... Det var inte så långt ändå. Nej. Mm. Och alla människor skulle egentligen bara synas. De behövde liksom inte... Ingen behövde skådespela så nej. Det var ju en liten bit i slutet. Men alltså typ såhär, några få repliker. Men det gick ändå ganska snabbt då. Ja. Det var lite att man slängde ut repliker till... lite de som ville ha kan säga typ. Mm. Så valde vi ut ett par av dem som alltså bäst. Jag tycker det var 10 av 10. Va? Ja. Nej. Jo. Nej. Alltså det började rena spåra ut i episod 7 i säsong 1. Fast Morgans mustak var riktigt nice så därför får se igen 10 av 10. Och jag hade fan rätt långa repliker där. Och det var fan jobbigt att sitta där inför 150 pers. Och känna såhär, alltså, jag kunde åka hem snart typ. Jag måste sätta det här liksom. Det är inte logiskt någonstans. Exakt, Kenneth. Nej. Men det gick bra. Ja, det gick väldigt bra. Alltså, vi blir till och med klara i tid. Ja, det är med det. Extremt ovanligt. Vad är det ni har här för någonting, Felix? Det är alla få masker som folk ska på sig. Vi har en jävla massa, typ 140 stycken. Shit. Så de ska vi ta upp. Jäklar, ja. Är det exakt samma modell som jag hade i Mystikhörnan säsong 2? Precis, det är samma modell. Ja. Hur många har sett Mystikhörnan säsong 2? Ja, det är bra. Då vet ni vad det handlar om. De här maskerna kommer ni ha under större delen av inspelningen. Och det är då de här som kommer vara souvenirerna sen. När man går ifrån. Hur känns man inför detta? Lite nervös att behöva skådespela inför mig. Ja, faktiskt. Jag tänker nog. Blir de bra? Hinner. Jag tror att detta är den allra sista grejen, men jag vill inte säga det högt. För man kanske gör folk besviga. Har vi glömt någonting nu så blir jag inte glad. Nej, kolla igenom en sista gång från början. Men vi får underhålla publiken så länge. Det kan du göra. Nej, jag vågar inte. Okej. Mår ni bra, eller? Ja! Jag hör er inte. Bassa var just nu på att kolla igenom om det är något som saknas. Så det är en olidlig spänning, eller hur?
länge vi inte behöver applådera mer. Så gör ja. Ja, det behöver ni inte göra i alla fall. Hej mamma, det här är mina kompisar. Så jag sa ju, jag hade vänner. Vilken Volvo har du? Vet ni inte det? Nej. Är ni inte ens fans, hallå? Det är 60, hallå. Vi har en grej kvar. Sen är vi färdiga för idag. Och det är en stillbild här framifrån. Kameran kommer att stå helt stilla och kommer bara två delar. Första delen är att ni sitter utan masker, mumlar sinsemellan som ni gjorde tidigare. Och sen när jag säger till så går alla ut ur lokalen, så är alla sätena helt tomma. Men det var, jag hade varit riktigt lyckad inspelning. Så stort tack till alla som kom. Ja, det var också en rolig känsla att spela upp de scenerna på biograferna när jag var på turnén. Att vi så sitter folk i formask i en biograf. Titta på. Stark satir där. Verkligen. Lyckade det som har formask. De fick ju klappa så mycket så de fick ont. Ja. Det är som bara, kan vi ta en paus? Det var kul. Ja, verkligen. Ja. Och det verkar som att de som kom hade kul också, så det, liksom, det var inte bara vi som hade kul och så här skrattat. De som bara, fan, vi är så svettiga och ont i händerna. Fuck dem. Typ, de verkar också haft kul, så det var bra liksom. Ja, så det hände ju också i mitten av inspelningen, att vi bytte kontor. Så det var ganska noga att vi fick filma allting på det gamla kontoret innan vi var tvungna att vara därifrån. Precis. Så bland de sista scenerna hela säsongen, den sista scenen i hela säsongen, är ju på redigeringsrummet. Och det filmar vi, det var ju typ så här någon dag innan vi skulle flytta ut därifrån typ. Just det saker skulle jag säga till dig, Kenneth. Varsågod. Tack för dig, Morgan. Varsågod för min vänskap. Du förtjänar inte den egentligen, men alltså. Det kommer jag sitta åt. Ja. Men alltså. Du förtjänar inte den egentligen, men alltså. Det är lite så här bröderna Lejonhjärta slut, va? De går vidare till nästa verklighet. Ja, typ så här. Då får man själv skriva sin fanfiction om den verkliga verkligheten. Vad är det för verklighet liksom? Mm. En viktig grej är så typ om man gör tv-serier att ska säsongen sluta med en öppning eller så här liksom. Så vi borde ha haft att medan vi håller på att försvinna så knackar det på dörren. Och vem? Frugan. Allt var bara en hämnd, liksom. Frugan skulle hämnas på kallet. Ja. Eller så att det knackar på dörren och vi öppnar, men då är vi så här halvt försvunna. Mm. Och så bara, så hela säsong 4 så är det bara halva våra kroppar. Och vad ber det är verkligen. Så jobbigt det skulle vara. Hela vår verklighet finns inuti den där datan. Ja, i vår verklighet kan. Det är så jag har inte tagit det här med pekar. Som Morgan hörde jag. Ja. Ja, men också efter. Ja, någon verkar ha fått ett case av gnällröver. Den. Då får jag det sök. Det var det. Så var det okänsligt skämt där. Vi tar det på en livestream så. Ja. Men Steve gör det färdigt, Johan. Då tänker jag göra det efter sista inspelningsdagen. Kommer du må då? Det är lite jobbigt. Man behöver ta pick-up shots då, alltså. Jävla Campinus Betelus. Ta mitt lik och så här fixa pick-up shots. Vi har ju annars tillgång till jävligt grymma så här CGI- alltså, som kan fixa det, va? Eller så kan man bara sitta så här i fiskekrukar. Nej, alltså, det gjorde det. Det gjorde det. Det kan programmet i Game Maker. Så det kan jag lösa något. Du kan göra det, Johan i Game Maker. Ja. Det är så komplicerat. Till skillnad från den förra säsongen så klippte vi färdigt alla avsnitt innan vi släppte det första. Det innebar att klippningen inte blev lika hektisk och vi kunde lägga mer tid på att välja ut de bästa klippen från de ungefär 20 timmarna material som vi filmat. Och det var inte allt det här med kistan, att Morgan skulle vara i den, för det var ju ett jävla pill med det skit. Ja, det jobbigaste var väl egentligen del 6, där det var så mycket skott. Okej, okay. Jag tror att del 6 tog lika lång tid att klippa som kanske 3 andra avsnitt. Det är inte så konstigt. Liksom. Nej. Det var kul för oss att redigera också. Vi gjorde ingenting. Ja. Du satt vid din dator och klickade lite. Och ja. Finns det inte så svårt kan det vara. Bra redigerat för din mamma som gjorde det. Trots att vår planering var bättre än tidigare så räckte det inte hela vägen. Jag satt och klippte och finslipade nästan 30 dagar i sträck innan biopremiären. Samtidigt som vi filmade de sista stora scenerna och tog om bit som blivit fel. Det var först den 17 januari 2018, exakt en vecka innan biopremiären, som filmfilen blev klar och jag kunde skicka iväg den till biograferna.
Vi gjorde inte bara det här till YouTube, utan vi visade upp det på bio också. Och det var ju första gången som vi gjorde något sånt här någonsin. Ja. Så det var verkligen en ny upplevelse, om man ska säga. Så när vi började filma så hade vi ingen tanke på att vi skulle visa det på bio. Vi kom på det typ någonstans mitt under inspelningen, bara att det hade varit kul att visa det. Det är ju typ som en långfilm, typ så här, en timme och 10 minuter och sånt där. Så det är inte så långt ifrån en så här feature length. Det passar ju liksom. Ja. Nästan roliga då med att ha någonting att göra på en fanträff. Ja, men faktiskt. Att det bara är att ha någonting att presentera. Ja, exakt, exakt. Det är helt nytt som vi inte visat tidigare. Vi ska till Göteborg idag. Vi ska visa Mystikhörnan på bio. Sen ska vi också till Stockholm, Eskilstuna och Malmö. Inte i den ordningen, men vi ska som en liten miniturné typ, för att visa Mystikhörnan. Väskan så har jag packat underkläder och lite sånt, va? Men också lite ritningar och en skallinjal. För att jag ska till skolan. Ja, visst jag. Det var ju någon förälder som skrev nu och frågade om det var åldersgräns. Har vi någon åldersgräns på Mystikhörnan? Nej. Är det någonting som kan tänkas vara läskigt för mindre barn? Det är ju droger med på ett ställe. Det är ju väldigt realistiskt våld. Jaha, okej. Okej, okay, nu är vi... Så känns det. Nu känns det bra. Vi är på biografen nu och det är typ 25 minuter kvar innan vi ska ha visningen. Det var då man var som mest nervös. Ja. Att det skulle kunna gå åt helvete typ. Precis. Jo. Men vi hade ju inte riktigt koll på vår skit. Fan vad vi blev bättre på bara att hålla i en biovisning under de dagarna. Jo, ja, men den var ju alltså... Jag var också jävligt nervös inför den. Ja. Men speciellt också lite vad reaktionen skulle vara på själva Mystikhörnan. Ja, exakt. Vad folk skulle gilla det eller inte. Just på den första var det jobbigt. Basse håller på och... signera de förköpta tröjorna. Det här är de som är signerade i förväg. Det vill säga 25 minuter i förväg. Det ska bli väldigt intressant att se vad folk tycker. Det är liksom bara crickets genom hela. Det är lite dragigt. Ja, jo. Då får vi lägga ner resten av turnén. Man tänker liksom, om folk inte gillar det och inga skämt funkar, då kommer man sitta där liksom i 3 visningar till med hundratals människor runt omkring sig, så ingen kommer att skratta. Ah, exakt, exakt. Ja, det hade varit smärtsamt. Precis, precis. Men det var också intressant att se typ så här, att folk skrattade på olika ställen. Ah, på olika alltså... olika mycket och olika skämt. Precis. Och sen är ju Mystikhörnan är inte så... Alltså vi har ju visat fler recenserat typ på Närkon och sånt. Och då kan det ju mer vara en skrattfest typ. Mm. För det är liksom skämt på skämt på skämt och sådär. Men Mystikhörnan är kanske mer... Det är roligt men inte, inte en punchline. Eller det är mer en kul situation och sådär. Och då kanske man inte gapskrattar. Men man sitter ju där särskilt första visningen och bara... Kom igen, skratta nu! Kom igen, kom och skratta! Jag tror mycket just också då. Var just att alla hade betalt för att komma dit. Ja, det, och man var typ så... Det blir en annan precis. Det var ju det. Man satt såhär när filmen visades. Man bara satt och förberedde ett försvarstal om de vill ha tillbaka pengarna. Vi är tillbaka på hotellrummet nu. Att det gick bättre, jag tror det. Jo, faktiskt gick väldigt smidigt. Bra jobbat, team! Det roligaste var när vi avslöjade budgeten till honom. Ja. Det var den mest reaktionen på det. Ja. Oj. Som att det var så mycket. Det stod ut som det. Jag trodde det var högst en 10 som hade gått där. Klockan är 2. Jag ska ta tåget 26 imorgon. Rock and roll. Vi gick inte riktigt så tidigt. Nej, jag började i skolan alltså, i djupaste Skåne klockan 8. Så var det sick. Jag mådde för sig dåligt. Men vi gjorde nej då istället. Nadine, klockan ringde då klockan 4 eller någonting. Så vaknade jag också. När det väl hade hänt så kunde jag inte somna om på flera timmar. Liksom. Nej. Och då, jag brukar ändå kunna komma upp till larm även när jag inte sovit länge. Ja. Men den gången gick det inte. Nej. Så att vi sov ju igenom larmen, missade tåget, sov över så här utcheckningstid. När vaknade vi? Halv 1 typ. Ja, något sånt. Ja. När gick tåget? Det gick precis när vi skulle, när vi vaknade. Jaha, ja. För du väckte mig och sa att går inte tåget nu? Men så tur var, vi kunde ju komma med ett senare tåg. Men det var lite surt ändå att vi fick betala mer för att åka. Det var ju alltså premiären för skådespelaren. Ja, precis. Där har vi. Hallå, ja. Välkommen. Ska man göra något enkelt så ska man göra det ordentligt. Så här ska det se ut när man har premiär. Jag tycker ju Montfjanten är rätt fattiga av sig. De har inte kommit upp sig i den här klassen. Fast du, de hörde en limo till oss. Ja, det var spons. Det faktiskt. Vi är inte rörmokare som du är, så att vi har inte råd med sådana fina kläder. Nej, det är synd för det. Jag har inte den budgeten alltså. Nej. Och det var den enda som blev slutsåld. Ja, just det. Det var ju 200 platser, typ.
Det var inte den största i antal personer, men ja, det fyllde ja, hela. Exakt. Det är ett soft airgun vapen. Ja, det är soft. Ja. Matchande byxor. Nästa. Ska vi ställa oss i färgskala? Det är lite ljusare. You guys. Det där var en sketchskriven av. Och sen dagen efter det, knappt någon sömn, upp till Stockholm. Ja, det här är the biggest bag. Ja, vi kommer nog lika mycket på denna som i både Malmö och Göteborg kombinerat. Nästan i alla fall. Det här var mysigt, grabbar. Mm-hmm. Det är nu man ska ha den här fish-eye-länsen. Det ska jag höja. Ja. Så man ser att oj, det var ju ganska rymligt här inne ändå. Oj, vad fin lokal. Rymligt det var. De har fler rum innan men de fick riva något om det satt ut ännu. Det är spökrum. Ja, okay. Jag tar den här och sover på. Kommer du bli glad? Oh, det här är den lyckligaste dagen i mitt liv. Jag tror det här är ett tecken. Det här måste vara ett tecken. Ja, det är ett tecken. Åh, fuck, håll käften. Vi hade kontakt med en som typ var någon slags chef på stället. Men han jobbade inte den dagen. Han var inte där. Det var ingen annan som skulle liksom dirigera och säga vad det var, vad vi skulle gå. Nej, så det var lite lost i början. Ja, ska jag ringa och ska säga. Vi är här, vi behöver hjälp. Sen ska vi bära alla grejer och sånt upp för den långa. Ja, det var alltså Johan Sebastian från Gaming Gadget som följde med. Precis. Hjälpte till med all merch och sånt. Ja, det var väldigt stor hjälp. Alltså. Ja, jag har inte gått utan. Det här är då alltså Basse at work. När vi väl kom till Stockholm sen och det var så här 200 pers, 200-300 pers. Då märkte man på dem som var där att bara oj, det här är ju stort på riktigt. Ja, jag tror det är en bra grej vi har va? Mm. Jag jinxar inte som fan nu va? Mm. Men vi har ju verkligen ingen rockstar aura. Nej. Och det är fan hedersvärt av oss. Du jinxar, så nu kommer vi komma. Exakt. Generellt, om vi går in på en biograf, då är det inte så att det kommer fram folk. Åh, har vi nu helt med? Ja. Vi alltså, kolla på oss alla. Jag hade fan inte hjälpt oss. Nej, inte jag heller. Verkligen inte. Vi ska till stället sen. Kommer skicka så riders med specifika saker vi ska ha. Precis, och de kommer inte bara ta det på allvar. För bara de så här röda smarties. Ja, exakt. Såna, den typen av grejer liksom. Ska men, ha en apa. En apa som heter Bongo. Träna till att säga repliker från våra serier. Vad pinsamt. Mm. Men om de inte kommer de grejerna, de kommer ju tänka, fan vilka är detta? Och då kommer vi balla ur de grejerna. Kommer döda den jävla apan. Morgans kläder, alltså både skjortan och byxorna hade jag sedan tidigare. Fråga mig inte. Jag använde dem alla tillsammans innan. Alltså det är två olika nyanser av senapsgut. Klockan är nu 13:30 och vi blev precis färdiga med den här meet and greet grejen. Det var sjukt kul, men vi är typ helt slut nu. Sen taxi, tillbaka till hotell. Jag visste att vi hoppade på docken. Ska vi säga att vi sänkte promillehalten inne på docken? Ganska avsett. Det var ju för att vi inte fick den här champagne som stod med Ryder. Ja, just det. Annars hade vi ju höjt den. Man kom dit med apan Bongo. Typ såhär frågat ifall de kunde tillaga apan till. Vi är Eskilstuna. Världspremiär för mitt första besök. Det är den allra sista visningen av Mystikhörnan. Ja. Största var igår, så det är ganska skönt att det blir en lite mindre som avslutning.
Det var inte planerat som bara att du skulle vara där överhuvudtaget. Nej. Där de kontaktade oss och frågade om de inte ville visa den där också. Så. Det var ju också en helt annan typ av visning, men det var som en söndag till på dagen. Det var kul överhuvudtaget att de kontaktade oss och liksom mindre stad och så. Men det kom ändå till 100 personer. Ja, det ligger ganska mycket folk. Ja. Fett lyckad för Anthony. Alltså verkligen. Men vi var ju nervösa i början och man kände verkligen att wow, det här kan vi göra igen. Alltså, man var ju orolig att det inte skulle komma så mycket folk. Mm. Och det kom ju typ, det var 700 tror jag, totalt, om inte mer. Man var också orolig att hur folk skulle mota hela grejen. Alltså framförallt mystikhörnan liksom. Det känns mer som en chansning än en recension. Ja, just att folk skulle betala. Det är första gången vi har överhuvudtaget gjort det liksom, sålt biljetter till något. Men det blev jävligt lyckat måste jag säga. Så att... Ni kan ju gissa vilka som drar till Gran Canaria nu i helgen. Efter biovisningarna så var det slutligen dags att släppa serien på YouTube. Den kom ut 6 fredagar i rad med start den 2 februari. Den 9 mars 2018 släpptes det sista avsnittet av den sista säsongen och Mystikhörnan var framme vid sitt slut. Vi har varit Mystikhörnan i 5 år, 6 år nästan. 6 år, 2012 började vi. Oktober, vi har vuxit upp. Ja, bokstavligen. Ja, men alltså faktiskt, för att det är, medan de har ju börjat skriva bara, så jag var 16 bast. Ja, redan när vi började så var det lite av en chansning, för medan det enda vi hade som folk gillade, det var ju recensionerna. Eller som var populärt liksom. Ja. Och vad hade vi då, några tusen prenumeranter. Så det var ju fortfarande verkligen hobbynivå. Ja, men det kände vi då att så här, vi var sugna på att göra någon skådespelargrej liksom. Ja. Man trodde nog inte det skulle bli så här långlivat eller? Nej, det hela tiden så har det varit liksom bara, vi ska göra en säsong. Okej, vi har en till sen ingen mer. Ja. Och sen första säsongen var ju inte, där var ju mer avsnitt för avsnitt. Jag vet inte, hade du ens skrivit alla avsnitt när vi började filma? Eller kom det? Nej, jag hade inte skrivit de 3 sista då. Men det var, alltså, det var ändå planerat ungefär hur det skulle bli. Ah. Men det var inte planerat att det skulle sluta med att Morgan dog, till exempel. Mm. Och det skapar ju hela storyn sen framåt. Nej, exakt. Så att, det var ju inte så välplanerat. Det har vi fått många frågor om också. Åh, hade ni tänkt från början att det skulle sluta sig och så att det här skulle hända? Alltså, jag önskar att vi hade gjort det, men det hade vi verkligen inte. Självklart är Basse en sån kompetent manusförfattare, så det märks inte att allting är uttänkt helt av hand. Helt flawless, inga luckor någonstans. Liksom. Nej. Det var ju mycket tårar på sista inspelningsdagen. Alltså. Vi kommer aldrig träffas igen efter detta. Liksom. Nej, men vi kommer gå vidare till andra jobb. Ja. Det var ju någon som ville göra en ny serie med mig nu, som hade lite bättre löd. Va? Kogad kolstråle. Jag känner mest att det är skönt att man slipper ha den här jävla lösmustagen på sig. Jag ska aldrig mer göra skit med lösmustagen. Nej. Bara vi än filmar framöver så ska det inte vara lösmustagen. Och sen, alltså, i och med att vi alltid skulle ha samma mustage. Alltså det är länge sedan som någon kunde tro att det var lite believable. Det var såhär en limklump som kommer på läppen. Den beläggningen som ligger på min mustasch ser ut som fucking Bernstein. Så länge. Man ser att de är så stela liksom. Ja, det känns som lagom avslutande också typ. Hade vi gjort en till, tror jag inte det hade blivit så bra. Och sen det var ett ganska definitivt slut. Precis. Ja, jag tror inte det hade gått att göra en till utan att man liksom, alltså, verkligen gör så här. Vi var på semester i 3 år. Ja, men verkligen. Att riktigt krystat liksom. Mm. Vi har liksom inga konspirationsteorier kvar att beta av som är riktigt värda liksom. Inga som liksom inte är sanna. Nej, det är bara de sanna som är kvar. Det är ingen kvar som vi inte tror. Vi har ju sagt till att vi kanske gör några små grejer med karaktärerna. Typ så här, vi gjorde den här UR-sketchen till exempel. Sådana grejer. Det är inte omöjligt. Nej. Men det blir ingen säsong 4. Nej. Det har varit jävligt kul att spela Morgan faktiskt. Mm. Och det också, men sen har det också förändrats hur du har skrivit Morgan också. Och det är att det liksom blir mer och mer storydrivet. Det gör att det blir en annan typ av dialog. Det blir inte bara, här är en teori, nej den är fel, försvar, svar tillbaka. Tack för dig Morgan. Det är inte, bara... inte lika så uppstiltat liksom. Nej. Det där var The Making of Mystikhörnan säsong 3. Tack för att ni kollat på Mystikhörnan, hoppningsvis. Hejdå! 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 Ha det bra! Hejdå.